Är det ensamt mycket här ute annars? Nej. Detta hållet, jag ser så många idioter om dagen. Så det... Är det många idioter? Så det räcker. Vad är det för folk? Ja, allt möjligt. Till exempel där jag tror. Det räcker ju. De är inte så roliga. Nej. Påstå. Här har du cykeln. Ja, jag drar in den säger, men det kan jag ju se. De kommer här och skälar den då. Nej, hej du. Då åker de hem igen. Jaha. Hej. En lille kisepunk. Den har vi någon. Ja, min lille kyss. En kisepunk kyss. Ja. Jag syns att du har ett roligt, lille pojken. Ja. Jag syns att du har ett roligt idag. Mm. Det är så mitt i nätet av mig, så det är inget konstigt. Vad heter katten? Lilleman. Lilleman? Precis som den före. Är det här köket? Ja, det ska visst föreställa dig. Jo, men det ser ut som ett kök. Du har ju spis där. Ja. Och sen har du... diskon där. Ja, fast det är inte handlat i det, för det här är inget. Inget vatten? Nej. Nej. Du trivs bra så här, va? Ja. Ja. Du flyttade hit när var det? 52. 52? I december 52, då var du inte född. Nej, det var många år senare jag kom till världen. Ja, mina föräldrar var gamla, pappa var 51 och mamma 43 när jag föddes. Okej. Okay. Det var därför som jag blev ensam så tidigt. Jaha. Han hade fyllt 50 år när de gifte sig. Då blev det så. Så du har varit ensam större delen av det? Ja, visst. Det har varit. Saknar du inte någon? Nej, det är inte riktigt som jag säger så många på byn, så det kan väl räcka. Mm. Vad gör du på fritiden när du inte är på jobbet? Lyssnar på radion hela kvällen. Men det är ju spött nästa var kväll. Har du radio med batteri då? Ja, den står där in. Okej, okay, därför. Inget kossor eller så? Eller? Nej, inte så det. Glad och vet. Och det är svårt att se mig när det blir mörkt sen. Mm. Bara stearinljus. Då skulle du haft någon lampa kanske? Ja, det är klart med mig. Förr hade jag 47-lampa. Men... Du har inget sånt? Nej. Ja, det är så stor där inne, men den ligger på golvet. Så det har gjort så det blir småbitar och kupa. Mm-hmm. Det är smalt hela att tänkt vi gissar om ljudet, men det var den som åkte i guldet. Du ser inte det som ett hinder att det inte är någon el och så? Eller? Nej. Nej. Jag är ju van vid att den var alla dessa år. Men det får man vara så länge jag klarar i huvudet och vet bara nej. Det vet man inte. Och det kan gå fort med sig, för det är lika bra som många säger. Ligger där böter som en paket. Det vill jag inte, men kan slippa. Du är kisen, ja. Vi får skoja lite senare i bränslan med den lilla kisepunken. Mm. Det är inget farligt, så. Nej. Ja, lilla kisen, det är inget farligt. Nej, kom du. Jag är ju född i Kristalla, lilla kisen. Mm. Det är inte farligt, kisepunken. Nej, då. Han äter inte kisar. Nej. Men du är väldigt djurvän. Jaha, det måste ju vara annars. Jag ser ju på djur här om det går in till hagen här, men annars de kommer ju fram till mig. Och Lindera, det är ju djurvänner, de slår ju inte och skriker åt några djur. Så det blir, djuren blir ju därefter. Att de inte är rädda för folk. Finns ju de som tycker om dem. Jag vill berätta lite som sagt från början om din bakgrund, hur du hamnade här och var du började. Ja, det var ju för att mamma födde in i rummet där, så hon ville ju hem. Pappa var ju för blekig, men hon ville ju hem, så det var därför vi flyttade tillbaka. När hennes föräldrar var döda här alltså. Syskorna, de andra ville inte ha åt, utan pappa fick ju lös in de andra systrarna hon hade. Och brodern mig förstås, för han levde ju då. Men de är ju döda för länge sedan, alla de gamla.
Men du är uppväxt här då, kan man säga lite. Ja, det är, jag var ju 7 år nu. Drygt 7,5 när vi flyttade hit. Var bodde du innan du var 7 då? I Kallig, utanför Rönneby där. Pappa hade ju en syster och hennes kar som bodde där. Vi hade eget hus där nere. Där bor han ner året efter. Så jag kan inte alldeles sluta här nu om vi hade varit i huset. Mm. Mitt i natten. Så började det brinna? Ja. För det var ju ytterlampor, för det var ju elektriskt. Det var ju inom det. Sen exploderade det då något halvår efter. Så det var bara murstocken kvar. Vi var ner och tittade en gång, pappa och jag. Bara murstocken kvar. Mm. Så hade vi varit där, det är ju inte säkert vi hade hunnit ut. Nej, nej. För de hade barn med dem, så det var de som började hosta och vakna. Mm. Vi skulle ut och ruta på baksidan huset och hoppade ut. Okay. Så fanns det inget att göra. Hur gammal var du då, sa du? Ja, då var jag närmare 8 då, men så var det att vi bodde väl här knappt ett år innan det brann ner. Så det var bara tur. Ja. Inte säkert vi hade kommit ut. Det vet man ju inte efteråt. Får jag fråga, hur var du som barn? Ja, jag vet inte. Då hade jag ju granne där nere i Kallinge. Jag hade förut ett kort med. Han körde på sån där trehjuling. Och då satt en liten flicka bak och åkte mig. Det var ju långt innan jag började skolan förstås. Han var ju sån där små. Det sa pappa alltid, du hinner aldrig lära dig att cykla. Du blir som mamma, du kan inte cykla en meter. Sen fick vi låna en gammal damcykel i Klebo hos Harry och Eina som levde på den tiden. Och då skulle pappa hålla i. Så fort han släppte så körde jag ju i kul, för här var ju ingen väg. Det var ju som att köra där ut en gång, stig ut i vägen. Men jag var ju envis. Jag lärde mig själv utan hans hjälp. Det var ändå det bästa. Som jag brukar säga, det har jag tagit igen sig dess. En gång ramlade jag ju i Rönnebyån. Så det var ju bara tur att jag levde där. Det var en granne, det var 1000 i Vion där. Han var ute i karen och de andra barnen skrek, Kutt har ramlat i Emma, eller i Rönnebyån. Då han flög i som han var och fick tag i mig precis när jag skulle försvinna i strömmen. En halv minut till så hade varit borta. Han hade ju aldrig hittat med sig. Så det var ju bara turen. Man måste ha tur. Ja, ibland. Gå på toalett och sånt här? Nej, jag har sånt här spann här inne, men för det mesta så fick jag parera upp i Högsby någonstans. Det är inte så roligt med det spannet då? Nej, det är inte det. Men det är dock på sån inte. Du får trömma det så ibland. Mm, trömma det där ute. Ja, just det. Någon kvinna i livet finns inte? Nej, det är en där Börja Marie som är lite bekant med henne, så hon kommer ju ibland. Hon har ju 2 katter och 1 hund. Hon kommer hit? Mm. Hon fick avliven katt i lördags. Vad hittar ni på för roligt? Nej, vi sitter här och pratar och så tycker hon är ju som djurvän. Hon vill hälsa på katten. Ni har inte något ihop? Nej, bara att vi känner varandra väl och så här. Det är inget förhållande? Nej, nej, inte så. Jag kommer ju in i bämtaffären ibland så. Det var trevligt, säger Weidon Marie mig. Eller Weidon Marie. Mm.
Har du haft några barn eller har du barn? Nej. Du hade funderat på att alltså någon kvinna nu lever ihop? Nej, inte så. Det tycker jag är bra att vara som det är. Alkohol är ingenting som du har? Nej. Det var likadant med mamma och pappa. Mamma tillhörde ju Philadelphia på den tiden och kunde gå. Så det fick ju inte förekomma. Pappa var ute, men han lade ju år sen. Mamma tjatade på honom, så till slut så lade han nog. Har du rökt? Nej. Jag skulle prova en gång, men jag tände visst i fel ände på cigaretten, så jag fick röken i mun. Tänkte att det här skiten är ingenting jag har, det ska jag aldrig prova med. Och det blev det aldrig med sen. Hur gör du när du typ ska duscha eller så? Hur funkar det? Ja, jag går upp ibland i ett av Vännes lägenhet högst upp där. Det är många som undrar alltså just det där med hygienen när man bor utan el. Jo, visst. Fungerar det bra, tycker du? Ja, jag tycker det är bra. Det är väl inte så många i Sverige som bor helt utan el och sånt. Jag stod en gång i tiden, eller länge sedan, hur många det var kvar, men så vet jag ju inte. Många som har föttat. Det är ju inte så långt till att... Kanske maten är ju här bort i diket. Du vill inte ha el? Nej, men jag behöver kuska ännu mer pengar, så det går ju inte. Men du bor ganska billigt nu, va? Ja, visst. Det är ju... Vad kostar det att bo här? Ja, det är ju bara ven och det här. Det var ju inget annat. Resten av pengarna sparas? Ja, det. Huset är ju mitt, så det. Du kan inte tänka dig att bo in i samhället? Nej, inte som det är nu i alla fall. Vad är det som är... Jag tycker det räcker på dåliga vård. Det är så skönt att komma hit, så. Du, hur många rum hade du som du är i? Ja, det är det. Ja, där inne är jag ju äldre, för det är ju trestängt, så där inne är jag ju äldre. Vad är det där inne för något? Ja, fullt med möbler och bröter där inne. Förråd? Ja, nästan på. Tuggummina fick jag på Stadtag i söndags. Då var det en kartong full. Bara ta och sola. Möte ta då. Det hade ju förut mig en gång där uppe. När det blir lite kallare så får jag elda upp det här skräpet. Det gjorde jag för många år sedan. Då eldade jag upp gräset på det där och ända ner till. Men då en gång så fick jag se ut vid vägen. Då kom han som var landsfiskal här i Högsby, som de kallade han för, och cyklade. Kom han så sa han, det brinner ju riktigt bra det där. Jaha, det är tört gräs, så vi blir av med det. Ja, det gör du rätt i, sa han. Det brinner, så. Det hade han rätt i, för vi sprang där bra. Jag trodde han skulle säga någonting, så det får du inte göra. Så hur fördriver du tiden nu fram till kvällen innan du ska sova? Nej, lyssnar på radion. Jag ska veta lite mer om att du handlar. Jag tycker tiden går så fort, så det snart mörda igen. När brukar du lägga dig? Ja, jag går och lägger mig ovanpå sängen och så stänger på radion, så jag går och lägger mig redan 1-7. Eller stänger på radion. Du somnar direkt? Nej, det gör jag ju inte förstås. Men det har ju hänt att jag vaknade mitt i natten och radion var på. Det är så. Din favoritkanal på radion, vilken är det? Ja, det är 4:an har jag på hela tiden. Vi byter inte. P3 är ingenting för dig? Nej, det får vara 4:an. Du, vad är det du ska äta för något ikväll? Det kan vara kul att veta. Nej, vad som... inte jag. Jag har dorskak. Eller... Och fotkakorna har jag på, så jag har köpt lite andra grejer. Men... dammsugare? Jaha, det sa jag till en gång. Jag måste ha en dammsugare, hur ska jag annars kunna dammsuga? Ja, du ska bara äta upp den, sa jag. Jaha, det ska jag göra, sa jag. Gillar du godis? Ja, det är mig. Köttbullar, dem ska han ha och leka med när han lägger den på gulvet. Här har jag tagit Björn Ahlgrens bilar.
Ja. Det säger jag på ICA, det här är Björn Ahlgrens bilar. Man måste hjälpa honom att sälja dem. Och här är till den lilla pojken. Ja. Friskis, det kör jag också med. Jaha, det är till den lilla det. Det här är väl en till, för det är ju allt kostet med 5 kronor styck. Nej, jag har fått tomböker med. Jag hittar det här uppe. Du pantar lite ibland. Jo. No. Han är ju kasse han då, men jag har mer kvar. Jag har en kasse där ute med. Är det 50 öre du får ta bort? Ja, det är ju de här energi... Ja, de här är ju en krona. Och energiöken är ju också en krona. Jag får ju inte köpa förrän jag fyllt 15 år. Jag får inte köpa för vad den är. Mjölken nu då? Hur håller den sitt hand där? Ja, men det går rätt bra. Ska se, padda om mer går ju inte. Innan det är surbjörk. Det går ju inte, padda om går ju. Jag måste ställa på listbänken för den är ju lite kallare. Kan ju den förresten för att man ska ta mina mediciner med mig. Nej, inte annars. Vad är klocka? 7:30. Jag måste ha sett på radion så jag får höra spötten ikväll med mig. Vi sitter en i den ska ha. Jag har tuggummit i mun. Oh. Ja, lille kisen, det är inget farligt. Kom du. Jag tömde ju min lille kisepunkt, det är inget farligt. Nej. Jag har köpt ny mat till dig idag med, så du... Ja. Jag ska klara det i natt, mina pojkar. Ja. Brukar du koka någonting ibland, steka något? Ja, och på vintern förstås, när jag eldar i spisen så... Det passar på, det går ju inte nu i den här värmen som har varit i. Hur kallt är det på vintern här inne? Ja, vadå när alla ligger på Kalmar lasarett första gången, då var det 3 plusgrader när jag kom hem. För han, Hultqvist där borta, var ju frisk på den tiden. Han var och skuttade snö, så var nyskuttet när jag kom hem. Hon sa, ja det var nyårsafton. Hon sa på Kalmar lasarett, för den som bodde uppe i skrotten på den tiden, han var ju läkare, hade varit. De kom och hälsade på mig. Och då sa de, du ser ju inte frisk ut. Nej, sa jag, jag vet, jag äter penicillin och jag har feber fortfarande. För nästan 40 grader när jag kom ner till Kalmar lasarett. Och du ska opereras idag, sa överläkaren. Ja, sa sköterska, han är så het så att du inte går ner, jag bränner mig. Kan du klara av och duscha själv innan? Ja, det går, sa jag. Gick alla om mig en stund. Svetten bara, han har genombrutit sig. Jag tänkte, jag har ingen idé att duscha, men den måste ju göra det. De har ju vissa tvålar innan operation. De skulle ju skära upp mig här, så satt i pacemaker där. Har du pacemaker nu? Mm, jag har haft i snart 11 år nu. Men jag vet ju om jag får leva lite, att det blir en operation till i alla fall. Är det så? Ja, 7 år håller batteriet som mest. Det var 6 år i april. De sa det när jag var nere sist att nu får du komma. Innan ett halvår så kallar vi dig nästa gång. Hur känns det? Ja, det gör ingenting för den del. Men jag sa det gör inget. Stanna pacemaker batteriet och stanna ju jag och mig. Ja, förmodligen sa de, för nu hade ju van vid att... Det där att jag tar ju rätt medicinen så... Vad är det min lille pup? Ser hon inte. Nej. Och till varandra har han egen mest där. Det är det sällskapet du har? Ja. Nej, så. Nej, jag syns inte. Jag har sett på radio för att spela på en fotbollsmatch som är igång nu. Jag har varit igång en halvtimme. Ja, 17 minuter. Nej, min pojk, jag ser det inte. Christian Brink! Christian Brink, vacker!
backen. Elsa sätter den här 1-0 på den fjärde hörnan. Så gutta för över. Vad hade du spelat, sa du? Ja, på en fotbollsmatch. Resultat. Tillsammans med två stycken vitklädda Kristianstadspelare så de högst upp. Och får kanske gå lite på axeln eller på första fart. Jag skulle springa fram och strax över. Han gjorde ett sånt mål i förra matchen. Stolpe in mycket snyggt. Men icke den här gången. Fortsatt spel några sekunder till. Då fast det har gått över tiden här. 1-0 kom vi tidigare. Här är Christian Blink. Ska inte repetera. Det är rätt bra. Jo, jag kollar ju alla här sen. Någon har inte mycket att säga om. Ingen riktigt fast målchans för första halvleken på Söder. Publiken tycker inte om 0-0 mot Ljungskile. Den saken är klar. Publiken kräver seger här. Jag tycker inte om heller att den 0-0. 13 placerade Ljungskile. Men 0-0 under första halvleken. Hammarby måste få en bättre effektivitet. En bättre struktur.